God morgon och hej. Hoppas dagen har börjat bra för din del. Det här är Vakna med Lennart. Jag heter Lennart Mattikainen och arbetat med relationer och skrivit böcker, relationsböcker, både för privat, kärlek, företag. Och sänt radio och gjort en del tv. Det är intressant, vi lever i en ny tid och idag tänkte jag prata om den unika människan, det vill säga du. Jag brukar ställa frågan till folk, anser du att varje människa är unik? Ja, svarar de flesta. Det brukar komplettera med att fråga eller påstå, är det inte konstigt då att vi som alla är unika måste gå i samma skola och lära oss på samma sätt? Vi måste svara exakt, perfekt på varje fråga för att få rätt. Det kallas för plugga. Jag har frågat folk och till och med politiker som varit ansvariga för skolan, så har jag bara ställt den där lite utmanande frågan. Skulle du klara av ett matteprov från sjuan höstterminen eller ett historieprov i åttan vårterminen? Och när de tänker efter så svarar de nej. Skolan ska ju vara till för att lära för livet. Men så här är det ju inte, utan vi som alla föds unika, vi får både ta del av föräldrarnas speciella behov, och det är så otroligt vanligt, ofta är det omedvetet, att föräldrar trycker in sin kunskap, erfarenheter, trossatser och åsikter in i barnen. Och därefter skolan packar in en massa information, för det är ju bara information att läsa böcker till exempel. Packar in den här informationen i barnen och sen ska de då in i den här lådan. Jag ser det nästan som att man trycker in alla unika barn i samma skokartong. Och sen går åren och naturligtvis ska barnen ha med sig hemläxor. Vilket gör att man lär sig under många år att ta med sig jobbet hem. Det är inte så konstigt då att många upplever som vuxna att de blir rastlösa när de kommer hem och liksom har det här. Det saknas någonting. Jag kanske ska ta och skicka lite arbetsmail eller hålla koll på jobbet. Vi lär oss aldrig att slappna av, utan det finns en massa märkliga skolor i livet som gör att människor faktiskt tappar bort sig själva. Jag brukar ställa den svåraste frågan i världen till människor jag möter. Jag har gjort det i alla år. Och frågan är enkel. Sug på den bara några sekunder. Vem är du? Fick du svar direkt eller kändes det lite tomt? Det jag märkt är att människor svarar i tre olika positioner. De som har roller eller arbeten de är stolta över brukar börja med män framförallt. Jag är direktör eller läkare eller vad de nu känner sig stolta över. Och där kvinnorna brukar sen ofta börja med att jag är mamma. Alltså man går in i den här modersrollen. Så det är ganska könstydligt hur man positionerar sig. Alltså som arbete eller som förälder till exempel. Och det är mycket, mycket vanligare att kvinnor svarar just i föräldrarollen. De människor som är ärliga och som fastnar i den här frågan och som jag ser mest utvecklingspotential med, det är de som kommer på att jag vet inte. Alltså att de blir vilsna. Och då är det så häftigt att säga, men om du visste, om du kunde lyssna på din längtan, vem vill du vara? Och därifrån är det lättare att jobba än att man är fast i kanske någon roll. Sen finns det ju de sköna människor som har jobbat med självkänslan jättelänge och säger typ, jag är en gudomlig, härlig varelse som kommit till denna planet för att frälsa mänskligheten. Då kanske man är lite offline åt andra hållet. Men oavsett hur så upplever jag att i vårt samhälle idag så har det varit otroligt bekvämt med en majoritet av människor
som har blivit pekade på med hela handen av föräldrar, av lärare, av chefer, av partners, av vänner. Att man då har tappat bort självkänslan, sin identitet, och man styrs mest av rädsla. Och här är det ju faktiskt dags att föra in personlig utveckling ordentligt in i ditt liv, i samhället och överallt. Men det tror jag inte att de makthavande vill. För det är ju otroligt bra med en massa osäkra, vilsna människor som springer omkring och inte vet vilka de är. För då kan ju andra lättare klistra på dem vilka de ska vara. Och de är lätta att skrämma med rädsla. Och de är lätta att styra. Och vi är i en tid nu som jag ser faktiskt en av de viktigaste i, ja, i alla fall i vår nutid, men kanske i världshistorien. Vi behöver ta ställning. För jag tycker att vi människor föds fria och ska få leva fria. Och det finns en massa goda värden i det vi kallar för demokrati. Men goda värden måste också gå från ord, tanke, handling och uttryck. Annars är de inte sanna. Som jag har tjatat om tidigare så lever vi i en värld där ordet är viktigt. Och det är självklart att det är någonting som har kommit från den här eliten som styr. Skribenter och andra. Och det är så intressant hur tydligt det har blivit, hur upp- och nervänt allting är. Där man faktiskt försvarar saker som inte är bra för människor. Och där man tystar människor med angrepp. Och man har skapat en atmosfär som jag har bara känt på, jag är väldigt så här inkännande, och den känns väldigt obehaglig. Och i det klimatet vill inte jag vara. Allting börjar med dig. Och jag skulle vilja ge dig en utmaning. Du som lyssnar nu. Ta några djupa andetag och så skapar du ett beslut här och nu. Att följa din inre kompass. Vi har egentligen lust och olust. Och du känner i magen när någonting känns obekvämt. Lyssna på dina känslor för att de ljuger inte för dig. De vill både varna dig när någonting är fel, men de vill också tala om för dig när någonting är rätt. Och det handlar om att skapa en zon runt sig själv, där du känner att du med dina andetag kan skapa som ett space runt dig. Och tänk på ordet frihet, att få vara du. Och du är ju unik och ingen annan kan ju faktiskt bestämma vad du ska tänka, känna och uttrycka. För de kan ju inte veta vem du är. De är ju fullt upptagna med sig själva. Det finns ett uttryck som säger, för att kunna döma en människa ska du ha vandrat i dennes skor ett helt liv, dennes liv. Och det är ju likadant med dig. För att någon ska kunna döma dig måste den ha levt och vandrat i din verklighet hela ditt liv. Alla nyanser du har fått och allting som du tycker är underbart, det är ju faktiskt din upplevelse. Och därför ska du vara fri i det. Så jag tycker verkligen att du ska börja jobba med din frihet. Att följa din lust och inte vara knuten till andras behov. För den enda människa du kan överge, det är dig själv. Om du tror att du är snäll mot andra genom att ställa upp på saker som inte du vill, men du är så rädd för att bli övergiven av dem. Vid varje sådant val så överger du dig själv. Och gissa om du sårar dig själv då. Så allting handlar om faktiskt att sluta såra dig själv. Att sluta överge dig själv. Och samtidigt låta andra vara lika fria i sitt. Det är där vi kan hitta skönt samspel. Jag tror att vi är på väg mot någonting som är väldigt bra. Men det jobbet kan inte några människor göra ensamma, utan det handlar om att vi gör det tillsammans. För att jag tror att vi är en del av det stora hela och allting gott och allting modigt och sant som du agerar i smittar av sig det stora hela. Och ju fler vi är som gör det,
desto snabbare kan vi faktiskt skapa den värld vi vill leva i. Jag är helt övertygad. Tillit är en ganska bra känsla att gå omkring med. Jag önskar dig en fantastisk dag och jag önskar dig att du är fri idag. Och att du också är mer närvarande och tar in livet. För livet är faktiskt väldigt vackert. Livet är inte hårt, utan det är vår syn på livet och företeelserna som kan vara väldigt hårda. Så check och se det mjuka och bli mjuk mot dig själv och sann mot dig själv. Tack för att du har lyssnat. Ha det underbart.